Botniabanan avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraternas svar på interpellation 242 av Malin Höglund, Moderaterna, angående en väl fungerande flygplats i Dalarna. Och ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Malin Höglund har ställt flera frågor till mig om trafiksituationen för invånarna i norra Dalarna och om Mora flygplats. Sverige är ett glesbefolkat land med långa avstånd. Det innebär att flyget har en viktig roll i transportsystemet när det gäller resor och transporter över långa avstånd. Samtidigt har flyget en betydande miljö- och klimatpåverkan som ska minska. Flyget, liksom övriga trafikslag, ska bidra till målet om att Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Trafikverket ansvarar för att bedöma behoven av och besluta om allmän trafikplikt med utgångspunkt i det av riksdagen fastställda transportpolitiska målen samt upphandla transportpolitiskt motiverad flygtrafik. Om anledning av den pågående pandemin har emellertid regeringen under 2020 beslutat om en temporär allmän trafikplikt för vissa flyglinjer till Norrland och till Gotland. Och därtill har regeringen den 22 december 2020 uppdraget åt Trafikverket att förhandla och ingå överenskommelser om temporära beredskapsflygplatser till och med den 28 februari 2021 med bland annat Mora Siljan flygplats. Regeringen har höga ambitioner när det gäller den svenska järnvägen. Och efter år av underinvesteringar i svensk infrastruktur beslutade regeringen 2018 om en nationell plan för transportinfrastrukturen som innebär en satsning på över 700 miljarder kronor till investeringar i hela landet. Det är bland annat den största järnvägssatsningen i modern tid med omfattande nyinvesteringar men också en rekordstor ökning av järnvägsunderhållet. Under 2020 har ytterligare satsningar gjorts på järnvägen i enlighet med regeringens budgetproposition och extra ändringsbudget. Och efter förslag i budgetpropositionen för 2021 så genomför regeringen ytterligare satsningar på järnvägsunderhållet med 500 miljoner kronor per år under perioden 2021-2023. För regeringen så kommer åtgärder för klimatsmart resande att vara fortsatt prioriterat genom att stärka järnvägens förutsättningar. Och regeringen har avsatt 16,3 miljarder kronor i nationell plan för bärighetsåtgärder, vilket bland annat inkluderar åtgärder för att öka delar av vägnätets bärighet till bärighetsklass BK4. Och även vägnätet i Dalarna omfattas av dessa åtgärder. Avslutningsvis vill jag nämna att regeringen har inlett arbete med att ta fram en ny nationell plan för utveckling av transportsystemet och avser att lägga en infrastrukturproposition till riksdagen under våren 2021. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Malin Höglund, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill tacka statsrådet Tomas Eneroth för svaret, fast jag egentligen kanske skulle vilja haft ett annat svar naturligtvis eftersom jag är från Mora. Det är bra att det satsas på järnväg. Vi behöver ha flera olika transportslag i Dalarna. När frågor ställs idag om transportslag så vill gärna människor åka tåget. Men linjen från Mora till Stockholm är alldeles för lång. Att det ska ta minst 4 timmar att ta sig från Mora till Stockholm är en alldeles för lång tid. 4 timmar gäller om det inte är ombyggnationer av banan eller andra förseningar, vilket det ofta är. Under större delen av hösten så har det tagit 6-7 timmar att ta sig från Mora till Stockholm. Jag vet det här nu av egen erfarenhet. Vi behöver ställa om till mer hållbara resor, men vi ska väl ändå inte sluta resa med flyget. Vi kan väl ställa om till mera hållbara drivmedel. Det pågår ett omställningsarbete för mer hållbara resor med elflygplan och hållbara bränslen. Det här är bra. Utvecklingen går framåt. Trafikplikten på sträckan Mora-Arlanda har länge diskuterats. När man inte kan ta sig till Stockholm från Mora tillräckligt snabbt med tåg så är det nödvändigt med ett fungerande flyg. Det skulle underlätta väldigt mycket för Moraborna, fru talman, och våra grannkommuner, besöksnäringen och företagen om trafikplikt ges på sträckan Sälen-Mora-Arlanda. Kommunikationen mellan Mora och Stockholm har varit mycket viktig under en lång, lång tid tillbaka.
Regeringen öppnar i och för sig möjligheten att bolag som flyger från Sveg till Stockholm att mellanlanda i Mora, dock utan ersättning. Det finns en EU-regel, fru talman, som säger att flygtrafik kan upphandlas om restiden med tåg överskrider 3 timmar. Trafikverket anger inte och tillämpar inte regelverket 3 timmar enligt EU, utan i Sverige säger myndigheten att minst 4 timmar ska gälla. Mora får därmed sämre kommunikationer än övriga Europa. Regeringen borde säkra flygförbindelsen Mora-Arlanda genom trafikplikt där Sälen är inkluderat. Det vill jag att ministern gärna svarar på i sitt kommande inlägg. Ska hela Sverige kunna leva så behöver vi bra vägar för resor med buss eller bil, tågresor som fungerar enligt tidtabellen, men också ett flyg om vi vill få turister och besökare till vårt land framöver. Kommer ministern att agera för trafikplikt på sträckan eller inte? Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Tack också Malin Höglund för interpellationen. Jag har ju diskuterat flyget i både Mora och i Dalarna flera gånger. Träffat inte minst utmärkta kommunalrådet Anna Hed och Lennart Solberg och andra som jobbar intensivt för att stärka Moras förutsättningar till bättre förbindelser. Och jag uppskattar verkligen det engagemanget, jag vill ändå säga det. Och Dalarna som jag faktiskt nyligen var och besökte, var strax innan vi fick nya reserestriktioner, så kunde man precis i sommar åka en sväng och då besökte vi Dalabanan. Såg på upprustningarna som görs där för att just förkorta restiderna. Och jag träffade också företrädare för politiken och regionen i Dalarna för att diskutera vilka prioriteringar är viktigast framöver. Och det är ju precis som Malin Höglund säger, det handlar både om att säkra att man har flygkapacitet för både för besöksnäringen naturligtvis, men också för bra och snabba förbindelser ut på världens exportmarknader. Men inte minst järnvägsupprustningar, men också vägkvaliteten. Och det är ju synpunkter som jag nu tar med mig i det arbete vi har inför kommande nationell plan, där vi redan i den förra gjorde omfattande satsningar i just Dalarna. Och där vi inte minst med BK4 gör stora satsningar på att öka bärigheten och källsäkerheten i vägarna. När det sen gäller flyget så har ju flyget i hela landet drabbats och hela världen drabbats av en pandemi. Och det innebär ju att vi i våras hade ett läge där, jag tror att Trafikverket skrev i en rapport, i princip allt reguljärt flyg mellan länder har upphört. Och så är det. Vi ser nu i Swedavias statistik på flygplatserna som kommer om dagen att det är 90% har försvunnit. Och vi ser det på de regionala flygplatserna. Och det är skälet till att vi från regeringens sida har fått skjuta till väldigt mycket resurser. Både till de statliga flygplatserna och till Luftfartsverket. Men också till regionala flygplatser. Både generella statsbidrag men också specifika statsbidrag. Och jag tog ju det lite ovanliga initiativet att också införa det vi kallar en allmän trafikplikt. Där vi öppnade upp för trafikplikt till Norrland och till Gotland just för att vi under en pandemi, när det kommersiella flyget inte finns där, måste säkerställa att vi klarar snabba förbindelser. Och nu strax innan jul här så tog vi också beslutet om att utvidga detta till temporära beredskapsflygplatser där Mora finns inkluderat. Just för att säkerställa att vi har möjligheter med den belastning som sjukvården har inte minst att kunna genomföra snabba transporter av ambulansflyg eller annan typ av insatser. Och det om något visar ju hur viktigt faktiskt flyget är. Och jag tror att jag brukar säga att flyget behövs men flyget måste ställa om. Och den insikten måste då infinna sig när vi pratar transportpolitiken framöver att flyget är viktigt. Inte bara i Dalarna och i Norrland eller Gotland. Det är sig självklart utan för hela landet och inte minst för möjligheten att kunna nå ut på världens exportmarknader. Men i samma stund som vi säger det måste flyget ställa om. Med biobränsle, reduktionsplikt som vi nu ser till börjar gälla för flyget framöver där man blandar in biobränslen och därmed minskar flygets klimatpåverkan. Men också den spännande utvecklingen med elektrifiering där jag tror också att några flygplatser i Dalarna, finns ju 3 stycken i Dalarna, Mora, Siljan och Borlänge. Titta lite nyfiket på möjligheten att också kunna arbeta med elflyget framöver. För det är klart att då skapar vi en helt annan typ av struktur för flyget om det skulle bli verklighet. Och regeringen har ju gett medel till satsningarna på elflygsutveckling i Sverige.
Så utgångspunkten är naturligtvis att lyssna in synpunkterna från representant för Dalarna, bära med dem nu i arbetet med nationell plan, men också fortsatt titta på behovet av både beredskapsflygplatser och på hur trafikplikten framöver ska utvecklas i Sverige, nu när vi infört en allmän trafikplikt. Tack så mycket, Malin Höglund, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Dalarna är ju ett ganska stort län som ligger mitt inne i Sverige och är ju beroende väldigt mycket av kompetens. När vi hade den fungerande flygplatsen öppen på Mora-Siljan flygplats så flögs viktig kompetens in till Mora med omnejd. När Mora hade den här fungerande trafiken så var det också till stor fördel för företag, men också för besöksnäring och för våra invånare som behövde göra resor och även kommunerna runt omkring. När man tittar tillbaka på statistik så tror jag det var Malung-Sälens kommun som flög allra mest ifrån flygplatsen. Det här påverkar ju också tillväxten naturligtvis. Mora som många andra kommuner rankas ju varje år av näringslivet, och Mora är ständigt i botten när det gäller infrastruktur och tillgänglighet, tyvärr. Vi är faktiskt också bland de sämsta i landet. Bristen på flyg är en av de stora orsakerna. I Torsby och Hagfors så finns det flygplatser som har trafikplikt. De här kommunerna ligger i paritet med Moras avstånd till Stockholm. De har fungerande flygplatser, men inte Mora. När trafikplikt gav till dessa flygplatser så tog man hänsyn till näringslivet. Har Socialdemokraterna ändrat sitt synsätt här? Hela landet ska ju leva, heter det ju. Och efter pandemin kommer alla beslut som går i tillväxtriktning att behövas. Så vad är ditt svar på det här, Thomas Eneroth? Här ger man till den ena, men inte till den andra. Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Malin Höglund. Jag blir lite förvånad. Det kan också vara att ledamoten är felinformerad. Trafikplikten för Torsby Hagfors infördes för övrigt, i sig kommer jag ihåg, om en borgerlig regering en gång i tiden. Och gjorde sitt läge där man ville hitta förutsättningar för den delen av Värmland att ändå upprätthålla flyg. Där har vi numera ett regelverk som faktiskt talar om hur förutsättningarna för upphandling av trafikplikt ser ut. Utmaningen i Mora, och den har vi diskuterat flera gånger med företrädare i Mora, det är ju att det måste finnas ett underlag för flygtrafiken också. Och hur tillväxtstark kommunen än är, viktiga företag, så har det också uppenbarligen inte varit bärighet för kommersiellt flyg. Det flyg som fanns, det flög mellan Sveg, mellanlandade i Mora och flög vidare. Och Falu tingsrätt dömde att det var olagligt. Eftersom det bolaget som flög plockade ut pengar både från staten och från Mora kommun. Och då kan inte staten i ett sånt läge finansiera detta. Och då har vi ett EU-regelverk att förhålla sig till. Och här har ju faktiskt företrädare för Mora kommun varit så pass proaktiva som man också varit nere i EU och talat med kommissionen och försök få förståelse för situationen. Och det är någonting som vi också i regeringen har arbetat med när det gäller förutsättningar för hur trafikplikten framöver ska utvecklas. Och när regeringen nu har arbetat, och det är ett initiativ som jag har tagit med en översyn av den regionala flygplatsstrukturen, så är ju det mot bakgrund av hur vi ska se till att vi har väl fungerande flygförbindelser, men samtidigt hur flyget ska klara den omställning som behövs med biobränsle. Så vi har de förutsättningarna på plats, men naturligtvis också med elektrifiering. Och när det sedan gäller jobbpolitiken, jag förstår att Malin Höglund som moderat vill säga något om det, så kan vi ändå konstatera att det är ju under socialdemokratiskt ledda regeringar som vi ändå har lyckats pressa tillbaka arbetslösheten, öka sysselsättningen, se till att man i hela landet också får infrastrukturinvesteringar. Jag hade ju nyligen en debatt i kammaren där den borgerliga regeringen 2006 som första initiativ valde att ta bort viktiga infrastruktursatsningar istället för att sänka skatten. Och effekten slutade med både stor skuldsättning, ökad statsskuld och en rekordstor arbetslöshet. Vi har ju gjort en annan utveckling. Se till att Sverige har fortsatt en av de högsta sysselsättningarna i Europa. Och dessutom se till att vi fortsätter ha både kontroll på statsfinanserna med låg statsskuld, men också samtidigt råd och utrymme att investera. Och det är det skenet också som jag 2018 kunde presentera en nationell plan med viktiga satsningar på infrastruktur också i Dalarna.
Och där vi nu i den diskussion som pågår, och där är Malin Höglund varmt välkommen vill jag säga, tillsammans med många andra företrädare i Dalarna, för en diskussion om hur ska vi framöver satsa. Vad ligger vägvalen i att upprätthålla vägkvaliteten eller kvaliteten i den befintliga infrastrukturen och samtidigt orka ha tid och råd och utrymme att satsa nytt? För Sverige behöver investera mer i infrastruktur för näringslivets skull, ingen tvekan om det. Men för jobbens skull, för att hålla ihop landet, men också för klimatets skull. Här är ju dessvärre Moderaterna nu börjat närma sig Sverigedemokraternas klimat- och miljöpolitik. Det beklagar jag. För Sverige kan ha möjlighet att bli världens första fossilfria välfärdsland. Om vi förmår också ställa om transportsystemet. Det är därför vi pratar elflyg och biobränsle. Elektrifiering av vägar. Satsning på järnvägar. Det är så Sverige ska klara den omställning. Det klarar inte marknaden själv. Det krävs politiska beslut och det krävs mod. Men vi har numera också branscher och näringsliv som ser detta. Jag kan bara beklaga att inte Moderaterna ser den omställning som branschen inom flyget, järnvägstrafiken eller fordonsindustrin ser. Tack så mycket, Malin Höglund, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är spännande att Socialdemokraterna alltid kommer in på att vi är lik Sverigedemokraterna i det ena och det andra. Men det är i alla fall flyget jag brinner för som Morabo och tidigare kommunalråd naturligtvis också. Så att nu har vi varit utan flyget i 2 år och vi har också tågkommunikationer som inte kan lita på. Våra invånare, företagare som ska flyga från Arlanda och har ett tidigt möte i Stockholm vågar inte chansa att ta det tidigare tåget på morgonen från Mora station. Istället så tar man bilen. I en artikel i Moratidningen den 10 november 2020 kan man läsa att Thomas Eneroth svarat på frågeställningar från Mora kommun om flyget. I svaret står att flygtrafiken minskat på grund av coronaviruset och att det inte är aktuellt att införa allmän trafikplikt på sträckan. I Mora har politiken, företagen, invånarna hyst hopp om att rädda Mora flygplats genom ett förslag på ny linje som skulle trafikera Sälen, Mora, Arlanda. I flera år har Mora uppvaktat regeringen, som det känner du till också, om att ge flygplatsen en trafikplikt. Menar nu Thomas Eneroth att dörren är helt stängd för oss som bor i norra delen av Dalarna? Tack, och tack för debatten vill jag säga nu redan också. Tack för det, infrastrukturminister Thomas Eneroth. Slutanförande, varsågod. Tack fru talman, tack Malin Höglund. Jag vet inte vilket sammanhang och hur citatet i tidningen är, men den allmänna trafikplikt som riksdagen har ställt sig bakom, även Moderaterna, den inkluderar ju flygtrafik upp till Norrland och till Gotland, och där inkluderas då inte Mora i det sammanhanget. Så att det var nog det jag svarade på. Däremot har ju vi nyligen tagit initiativ, och det gjorde vi strax innan jul, till att införa förutsättningar för temporära beredskapsflygplatser, vilket gör att Mora flygplats faktiskt just för tillfället, om jag är rätt underrättad, nu är öppen. Och beredskapsflygplats är ju en viktig del. Och för de som inte känner till och lyssnar på debatten kan jag säga att en beredskapsflygplats innebär att vi säkrar att det finns personer på plats så att till exempel ambulansflyg kan landa. Och i detta skedet med en omfattande smittspridning i landet, där inte minst sjukvården i Dalarna är tungt belastad av väldigt många människor som är smittade, men också i andra delar, ja, då kan vi hamna i ett läge där vi måste faktiskt transportera till exempel patienter eller personal eller för den delen sjukvårdsmateriel snabbt. Och inte minst under rådande väderförhållanden så tror jag att alla inser hur viktigt det är i ett sånt läge att kunna göra snabba transporter. Därför har vi nu, 26, 27, 28 stycken beredskapsflygplatser tror jag det. Och så många har det aldrig varit. Och det är för att staten nu går in, för marknaden sköter inte detta. Flyget är hårt drabbat. Och här tror jag vi måste resonera, och det måste Moderaterna göra som parti. Och mitt parti, Socialdemokraterna, och vi alla i Sverige måste fundera framöver när marknaden inte fungerar. Vad är statens ansvar? Ja, min utgångspunkt är nog att staten måste ta större ansvar. Och jag kommer ihåg när NextJet gick i konkurs och helt plötsligt stod 5 orter helt utan flyg. Då fick staten gå in och ta det ansvaret. Det kommer att kosta pengar, det kommer att kanske innebära lite skatter någonstans. Men jag är beredd att betala det för att säkerställa bra kommunikationer i hela landet. Tack så mycket. Därmed var debatten med anledning av interpellation 242 av Malin Höglund, Moderaterna, angående en väl fungerande flyg.